1500 människor tar sitt eget liv varje år. Det är fyra människor varje dag i Sverige som tar sitt liv. Nu fortsätter Nyhetsmorgons tema, vecka om självmord som också är den vanligaste dödsorsaken i Sverige bland unga. Idag så ska vi få möta Sofie som var 15 år gammal när hon var på skolresa och fick beskedet att hennes mamma hade tagit livet av sig. Idag så är Sofie 20 år gammal, så det har gått fem år och du är här för att berätta din historia. Mm. Tack för att du är här och välkommen hit. Tack för att jag fick komma. Eh, välkommen också Danuta Wasserman som är professor i psykiatri och eh, suicidprevention. Tack. Sofie, hur, hur fick du reda på att mamma tagit livet av sig? Jo, vi satt i våran stuga när vi hade varit ute och åkt skidor. Och min, två min mina närmsta vänner, deras föräldrar, kommer in och plockade ut min bästa kompis. Och Vi skojade till det och sa Oj, vad har du nu gjort? Och Sen kommer hon ut och de tar in mig i rummet. Och då Min bästa kompis pappa berättar att tyvärr Sofie, men din mamma har dött. Kommer du ihåg vad som hände inombords? Jag vet att jag sa det jag jag sa bara skojar du? Och Då sa nej och Sen vet jag bara att jag satte mig ner på sängen. Hon bara... Nej, jag visste inte riktigt. Och Sen kom min bästa kompis in och tog hand om mig. Mm. Vad, vad, hur, hur, hur mådde din mamma när det här hände? Nej, alltså vi, vi visste ju att hon hade mått dåligt. Det visste vi, Hon hade ju varit att prata med människor. Men då hade hon ju bara fått sömntabletter för de trodde det var sömnproblem. Mm. Men vi hade sett att hon hade mått dåligt, men kanske inte så dåligt. Så det kanske man inte förstår riktigt. Mm. Men det var som efter alltihop som hände så har vi märkt det att vi hade en sån här familjekalender. Och jag skulle ha kommit hem på torsdagen. Men min skolresa var bara dragen till tisdagen när det hände. Så det var som att det var redan planerat. Vad tänker du kring det? Nej jag... Och... Jag kan ju vara glad för att det inte hände att jag hittade henne. Jag väldigt... Det är ju satt ännu hårdare. Men alltså där och då så fick du ju får man väl anta ändå att du fick en chock när du satt där. Vilka känslor har du liksom gått igenom sen dess? jag alltså jag förstod nog inte riktigt där i början för det var som när jag välkom hem där på natten för vi tog ju en bil direkt liksom mm. hem jag och hon då, hennes bästa eller hennes pappa. Och dagen efter så gick vi hem till farmor och, satt och pratade. Alltihopa. Sen gick jag själv till skolan till min skola då, och berättade för mina lärare. Så jag förstod nog inte riktigt själv. Gjorde jag inte. Och sen åkte man till bårhuset och sen planerade begravningen. och sen På torsdagen då, så var det dags för som man Ninas dans, och då gick jag ut som vanligt. Men fanns det ingen annan som kunde så att säga, se åt dig, som kunde liksom hjälpa dig i det, i det läget? Jo, det var det nog, men jag, alltså, jag ville bara vara som alla andra mm. i det läget. Mm. Ja. När du tänker tillbaka på det, nu eller fem år sedan, mm. på det du berättar för oss nu om hur du reagerade och hur de runt omkring dig reagerade. Vad, vad tänker du då? Nej, alltså mycket folk reagerade runt omkring har jag tänkt på. För det var ju många som skyllde ifrån sig och många skyllde upp. Alltså dels på mig och dels på min pappa bland annat. Och så Att folk försöker hitta en syndabock i det hela, hela tiden. De kan inte förstå att det är personen som mår dåligt utan det är alltid någon runt omkring som har gjort så att personen mår dåligt. Hur yttrade det sig? Att de... Nej, det, man tog ju åt sig i början. Men var det som att de... Kände du att människor la skuld på dig mm. och din pappa? Det gjorde de. Det fick vi höra rakt ut också. Hur, hur, hur lät det? Nej, det var mycket med att det var jag och min bror som hade varit bråkiga när vi växte upp. och så. Det var... Men alltså i det läget, hur hanterade du det? För det säger sig självt att det är absolut såklart inte Nej, din det... eller din brors fel. Men, men som 15-åring, att kunna hantera den anklagelsen? Nej, alltså jag tror första året att jag inte riktigt var medveten om eller så. Jag kunde nog inte inse vad som hade hänt. Mm. Så jag, jag tror det tog ett och ett halvt år ungefär innan jag började bearbeta riktigt. Hur, vad var det som hände då? När då brast det riktigt ordentligt. Så att då fick jag hjälp från skolan, och så. i min nya skola som jag hade börjat då. Jag började gymnasiet. Och vad gjorde du då? Då gick jag faktiskt till skolsyster och pratade med henne. Och Så fick hon prata med kuratorn och sen så tyckte de att vi skulle gå och prata med någon som kunde det ännu bättre. Mm. Många av de som vi har pratat med under den här veckan hittills har pratat om om ilska också, att de efter ett tag i någon slags bearbetningsprocess har varit ganska arga på de som de har förlorat. Mm. Har du det... känt någon ja, ilska? Det jag, ja, det Riktigt, eh, riktigt där. Jag vet inte, var det typ kanske två veckor efteråt, då vet jag att jag var riktigt arg. Tänkte mig bara, varför gjorde du det mot mig, tänkte jag. Men samtidigt, det lär man ju sig också att det är en sjukdom i sig, så det kan man inte göra någonting åt. Mm. Denuta, när du lyssnar till Sofis berättelse, vad, vad tänker du då? Jag talade med Sofie också innan vi kom hit, så jag har lite fullständigare bild än eh, du har kunnat ge här, där du berättar... Eh, som en 15-åring, 40-åring, 60-åring undrar man vad är det är som gjorde att någon jag älskar är nära Mm. lämnar mig. Så det är väldigt många frågor som tränger sig på. Och som du säger, först var det att du gick i skolan och på något sätt tog avstånd nästan från allting. Och det tog lång tid innan du själv kunde börja prata med en av dina väninnor eller bekanta som också var i samma situation. Mm. Och Så behöver det inte vara. Och så ska det inte vara mm. I varje familj där ett självmord har inträffat mm. borde man rutinmässigt ha en psykolog eller kurator som kan komma och prata med familjen. så att du inte behöver Och även med omgivningen. Man ska inte skuldbeläggas, som du mm. och din far blev skuldbelagda att ni får orsaken till. Eh, mor, Men alltså, när man står utanför så tar man det för givet. Det är väl självklart att en familj som drabbas av ett självmord ska få professionell hjälp omedelbart? och så länge de behöver? Vi alla tror att det är självklart. Men man kan fråga sig om det är verkligen är självklart om man skulle göra en enkätundersökning på mm. våra akutmottagningar eller på våra sjukhus, om det är rutin överallt. Och det är det tyvärr inte. Hur tänker du kring det? Jag tänker att vi arbetar med självmordsprevention i så väldigt många år i Sverige nu. Vi har lyckats få ner självmorden något, men vi skulle kunna lyckas ännu mera om man arbetade från flera olika håll. Mm. Och en sådan åtgärd är bland annat att ta hand om familjer till de som har förlorat någon, så att de ska inte behöva gå igenom dessa fall och, eh, som de brukar göra. Den här bearbetningsprocessen som först var egentligen ingenting och sen efter ett och ett, och ett halvt år när det hände någonting och du, mm. du fick hjälp och stöd. Och så, hur, hur är den nu? Nej, alltså det går ju upp och ner, gör det men det är mycket, mycket bättre. Alltså man har ju lärt sig att hantera det lite bättre. Just med hur man mår själv. Alltihopa. Alltså det... Jag tycker det har gått alltså, många säger det oj fem år, det är inte länge sen men jag tycker ändå att det känns som att det är ganska länge sen. Mm. Det känns som att jag tog tag i det väldigt bra därefter de, det är ett och ett halvt året. Hur har ni liksom hur har hur mår hela familjen? Alltså, hur, kan ni prata om det och mm. hur hanterar ni det? Min pappa tyckte att det var väldigt viktigt att prata. Ja. Så det det var ju det första som vi gjorde liksom. Det var verkligen prata prata prata. Mm. Jag vet, jag stod i min klass och pratade, de fick ställa frågor och det var bara en vecka efteråt. Så det... Prata har jag aldrig haft något riktigt problem med, med, människor, men många människor blir rädda mm. för att prata om det med mig och tror att jag ska ta illa vid och sådana grejer. Vad betyder bearbetningsprocessen både för Sofie och för, för hennes omgivning? Nu är Sofie en väldigt stark ung kvinna mycket stark, som till och med har tagit kontakt med er och pressen och sagt talar inte bara om de som har förlorat någon vuxen men talar om oss barn också, som har förlorat en förälder. Mm. Så du har bearbetat det väldigt bra. Du har väldigt stark familj. väldigt bra familjesammanhållning, och Det underlättar oerhört. Men även om ni har klarat det bra finns det många, många andra som inte har sammanhållningen, som kanske är ensamma, som känner sig utstötta. Därför borde man ha rutinmässiga möjligheter att hjälpa familjen att prata igenom och kanske individ, individuell hjälp också. Som du fick från skolkurator, vilket jag är väldigt glad för att du vågade visa att du mår dåligt. Därför att många vågar inte visa att de mår dåligt. De bara reagerar på det här att man vill inte prata eller man beskyller oss för nåt som vi är inte är skyldiga till. Danuta, vi har under veckan pratat om att det satsas väldigt lite pengar på suicidprevention. Tre miljoner kronor. Eh, I förhållande till att fyra människor varje dag mår så dåligt så att de tar sitt liv, v vad tänker du om, om den relationen? Ja, jag kan säga att 3 miljoner kronor satsas på det centrum som jag leder mm. som arbetar med att utveckla självmordspreventiva metoder. Mm. Det satsas mycket mer pengar. Det finns pengar i sjukvården som går till behandling av patienter. Men det satsas för lite pengar för att använda de självmordspreventiva metoder som redan finns för att implementera dem vi har en metod för skolungdomar till exempel, som har visat sig fungera i flera europeiska länder. Det mm. finns inga pengar i Sverige som vi kan uppbringa just nu för att implementera det i skolor. Det finns andra metoder som borde kunna implementeras till exempel på akutmottagningar mm. och behandlingsmetoder som inte heller implementeras. Så att satsningarna är mycket större, men de är inte tillräckligt stora. Jag har lärt mig också den här veckan att, att prata om det. Att våga prata om det är, är väldigt eh, viktigt. Och då vänder jag mig till dig, Sofie, varför, varför vill du berätta om, om det som hände dig och din mamma? Jag vill nog visa att man kan faktiskt ta sig vidare. från en sån sak. För jag fick ofta höra det. Hur har du kunnat klara det här? Men vad har du för val? Det mm. finns ju inget val. När du väl sitter i situationen så får du ta tag i den. Och det är bara... Är det bara att köra. Hur mår du idag? Idag mår jag Väldigt bra. Ja. Hur ser du på framtiden? Är det är <laughs> väldigt Skönt att ha dig här. också. Tack för att du ville dela med dig och berätta tack om sånta. din historia. –Och Tack, Danuta, också för att du kom hit. Temaveckan fortsätter i morgon och på fredag. Mm.